innan jag släpper upp politikerna så vill jag ge några snabba perspektiv. Om man går tillbaka, vi har precis haft en julhelg och på juldagen så var jag med mina föräldrar i kyrkan och under predikan så berättade prästen om en föreläsning som han hade varit på där föreläsaren hade refererat till en undersökning där man hade frågat svenska vuxna människor: tror du att världen för dina barnbarn när de växer upp kommer att bli bättre än världen som du växte upp i? Innan jag avslöjar hur det gick så kan vi bara kolla här inne. Hur många av er här inne tror att era barnbarn kommer att få växa upp i en bättre värld än ni själva? Alla har inte barn. Det blir liksom lite familjecentriskt där. Hypotetiska barnbarn tror jag kan tänka oss. Kamraternas barnbarn. Det vi kan konstatera är i alla fall att här framme var det mer positivt än där bak, kan man säga. 6% av de svenska vuxna tror att barnbarnen kommer att få växa upp mer positivt. Prästerna som var i det här rummet under den här föreläsningen, där var det 25%, så de var mer positiva än andra. Och jag vill ge er 3 skäl till att jag är övertygad om att det faktiskt kommer att bli bättre. Om jag går tillbaka hur det var när jag var barn. 1990 så tog mina föräldrar mig med till Globen för att lyssna på en man som jag när jag var barn trodde hette Free Nelson Mandela. Det var ju så vi sjöng. Sen lärde jag mig att han hette Nelson Mandela. Och jag förstod också att det var närmast ett under att han var fri. Därför att de flesta hade inte trott att man hade kunnat få åka 1990 till Globen och se honom fri. Och se den utvecklingen där apartheid störtades. På samma sätt så växte jag upp med en mamma som är kvinnlig präst och lärde mig ganska tidigt att det finns folk som inte tycker att hon skulle få vara kvinnlig präst. Jag lärde mig Margit Sahlin som är Sveriges första kvinnliga präst och så tänkte jag att ja, det är väl ändå bra att kvinnor får vara präster. Precis som att som ung tjej lär sig om allting som man inte får göra och kommer att få göra och kan förverkliga på alla sätt som man inte får vara. Men så tänkte jag att biskop, det kommer vi nog aldrig att få se. Och nu vet ni hur det ser ut. 3 kvinnliga biskopar, kvinnlig ärkebiskop i Sverige. Och dessutom så är en av dem öppet homosexuell. Och det här har skett fantastiskt snabbt. Ytterligare ett skäl till att världen kommer att vara bättre för era barnbarn. Och det sista då, så någonstans när jag var under 10 så började man lära sig att de här kylskåpen som står där hemma, de är ju riktiga syndare, alltså. Vi oroades otroligt mycket över ozonskiktet. Tänk på ozonskiktet, hur ska det gå för ozonskiktet? Det var det som vi pratade om när jag var barn. Idag är det ett av de få miljömål som vi faktiskt ser ut som att vi kommer att klara. Det finns all möjlighet till att visa hopp. Men, som Nelson Mandela sa, allt är orealistiskt tills det är genomfört. Så vi måste bara bevisa att vi faktiskt kan genomföra det här. Så nu ska vi konkret tala om vad behöver vi faktiskt genomföra för att det som vi kanske tror är orealistiskt ska bli genomfört. Det kommer gå till så här. Jag kommer att kalla upp en fantastisk grupp politiker från 7 av 8 riksdagspartier. De kommer att få 4 minuter vardera. Jag kommer att bli lite närgången om de drar över sina 4 minuter. Jag kommer att vara hård på det. Vi kommer att föra ett samtal sen. Ett samtal, inte en debatt. Som varar i 3 olika delar. Vi kommer att få olika typer av gästspel mellan de här delarna som jag ska lotsa er igenom. Vi kommer tyvärr inte ha tid för publikfrågor. Men det finns ju det här att Twitter. Och då ska jag introducera, först och främst så ska jag be att Jennifer Unelius kommer upp från Tors. För att Jennifer kommer att ha en sån smart telefon och följa med på det som sägs under hashtaggen klimatval. Så hashtag klimatval är den vi använder. Vill ni twittra? Vill ni verkligen komma till tals? Och ni inte har Twitter, då grabbar ni någon som ser lite ung och fräsch ut bredvid er, som chansen är större. Att den personen har Twitter än att ni har Twitter. Slängde jag fördom där, men jag tror faktiskt att det är statistiskt säkerställt att det är så. Så hashtag klimatval. Om ni vill twittra så kommer vi åtminstone kolla av temperaturen jämfört kommer så här uppe bredvid mig. Har det varit en bra dag på Twitter hittills? Det har varit ganska lugnt än så länge på Twitter. Ja.
Men jag har en konkret fråga till dig redan faktiskt. Ja, du har det. Ja, tar vi med oss den. Vi ser om du vaknar nu. Men jag ska börja med att välkomna upp representanten från Moderaterna. Det är Johan Hultberg, han sitter i miljö- och jordbruksutskottet i riksdagen. Från Kronobergs län. Och googlar man, vilket man ju kan göra, så ser man att Johan han är övertygad om att det går att förena tillväxt med minskade utsläpp. Får vi se om du tänker tala om det nu. Jag gör så här att jag ger dig denna, så får du liksom liten statsman stå här. Så här, om du vill, eller här, eller vad du vill. Så har du dina 4 minuter som startar nu. Härligt. Tack snälla för inbjudan att få komma hit. Jätteroligt. Johan Hultberg heter jag som sagt och representerar Kronobergs län i riksdagen. Representerar Moderaterna, bor i Växjö som är Europas grönaste stad brukar vi säga. Och i den miljön så blir man ju väldigt engagerad miljöpolitiskt och vi har i Växjö visat vad man kan göra över blockgränserna lokalt, vilket jag tror är ett viktigt budskap att skicka med också, att mycket kan vi göra på den nationella nivån politiskt, men också våra lokalpolitiker har ett stort viktigt ansvar. Kul också att se att så otroligt många är här idag. Ibland i, när man följer medierapporteringen så framställs det ju som att efter Köpenhamn så har intresse för klimatfrågorna svanat, men jag upplever ju inte det och jag tycker att alla ni som är här är exempel på att så inte är fallet, utan att det finns ett enormt stort engagemang och tryck i de här frågorna som jag tror att vi alla riksdagspolitiker också känner. Om vi nu ska dyka in på liksom grunden för en bra klimatpolitik så menar jag på att det är 3 ben som en bra klimatpolitik, en effektiv klimatpolitik står på. Det är internationellt samarbete, det är en politik som främjar forskning och teknikutveckling och det är pris på utsläpp. Och bristen på pris på utsläpp är ju så att säga grunden till hela klimatutmaningen. Jag är övertygad om att hade det funnits ett pris globalt som speglade utsläppens negativa konsekvenser, ja då hade vi inte haft den väldigt bekymmersamma utveckling som vi har idag. Så politikens uppgift, så som jag ser det, den viktigaste uppgiften är att sätta ett pris på utsläpp. Det har vi gjort i Sverige och det är också därför vi relativt andra länder har kommit väldigt långt. Relativt andra industrialiserade länder har kommit väldigt långt med att minska våra utsläpp. Vi är långt ifrån i mål, vi har jätteutmaningar kvar, men vi har kommit en bit på väg. Och i Sverige har vi gjort det genom koldioxidskatt och tillsammans på EU-nivå så har vi gjort det genom att införa ett utsläppshandelssystem. Och de här 2 styrmedlen är viktiga att utveckla. Vi vill att EUs handel med utsläppsrätter ska bli mer ambitiös. Att vi ska fastställa högre ambitioner gemensamt inom EU. För att på så sätt snabba på omställningen och trycket på teknikutveckling och så vidare. Vi vill också att utsläppshandelssystemet ska omfatta fler länder och fler sektorer. Nu kommer flyget äntligen komma in under utsläppshandelns vingar så att säga. Och det är ju jättebra för att hittills har flyget varit helt fri från ekonomiska styrmedel. Det har inte kostat en krona för flygbolagen att släppa ut och det har således inte inneburit någon särskilt stort tryck på den branschen att bli mer hållbar. Och det är ju detta som vi måste få till globalt också. Vi ser positiva tendenser att till exempel regioner i Kina, fler länder runt om i världen inför utsläppshandelssystem. De måste vi bygga vidare på och möjligt att försöka koppla samman. Vi måste också naturligtvis jobba vidare med att försöka få till ett globalt klimatavtal med ambitiösa utsläppsminskningar som omfattar världens alla länder. För det räcker inte att vi i Europa eller USA eller de industrialiserade länderna ställer om, utan hela världen måste ställa om och följa med på den banan. Och Sverige kan ju också naturligtvis bidra med att hjälpa länder som nu är på väg att ha en snabb tillväxt, att inte bygga sig fast i samma fossilberoende som vi en gång har gjort. Så där tror jag att Sverige också har en viktig roll att spela. Och jag är som sagt absolut övertygad om att det går att förena en ekonomisk tillväxt med sjunkande utsläpp. Sverige har visat att det är möjligt. Och jag är också övertygad om att tillväxt är en förutsättning för att vi på allvar ska kunna ta oss an de stora miljö- och klimatutmaningarna. Bara genom tillväxt skapar vi resurser som kan investeras i forskning, i hållbar infrastruktur. Och jag tror att det är bara genom tillväxt som vi också kan möta alla andra utmaningar vi har inom hållbarheten. Till exempel att vi har 1 miljon människor som fortsätter att leva i absolut fattigdom. Och där får jag en blick om moderatorn. Det tolkar jag som att min tid för nu är ute. Och ja, passar väl vidare då till nästa kombatant. Tack.
så sitter du på vänster sida från publikens håll. Ja, ditt höger med publikens vänster. Så vi behöver tänka nytt och vända alla gamla sanningar upp och ner idag. Nästa representant kommer ifrån Kristdemokraterna, Ella Bolin, både blivande landstingsråd i Stockholm men också politisk tjänsteman hos statsrådsberedningen med ansvar för klimat och jordbruk och miljö. Varmt välkommen, här är micken på sina 4 minuter. Stort tack. Jag vill tacka för inbjudan. Jag vill tacka för det viktiga initiativ som ni har tagit att tillsammans diskutera klimatfrågorna och fördjupa oss i dem här idag. När jag tidigare i veckan satt och förberedde mitt anförande så började med klimatet är vår tids ödesfråga. Och därefter så tänkte jag att jag skulle räkna upp alla regeringens goda reformer, Sveriges goda renommé internationellt när det kommer till klimatfrågorna och hur Sverige var först ut med skatt på koldioxid. Men ganska snart så raderade jag faktiskt det som jag hade skrivit. Jag tror att det är viktigt att vi för en ärlig debatt när det kommer till klimatfrågorna. Och även om vi kan se ljuspunkter så har vi anledning att vara mycket mer bekymrade än på länge. För att utvecklingen, framförallt på internationellt plan, är inte positiv. Jag vill bara ge några exempel på detta. I Europa så ökar nu användningen av kol som energikälla. Från Tyskland så kommer rapporter att den tyska elproduktionen från kol har nått den högsta nivå sedan 1990. Och då var de östtyska kraftverken i full gång. Över 162 miljarder kilowattimmar genererades 2013 i koleldade kraftverk, förutom värmeproduktion från kol. Det här har bland annat att göra med avvecklingen av kärnkraften, men också att det finns omfattande energirabatter till elproducenterna. Och det som var tänkt att via marknadsmekanismer justera utsläppen i Europa har tyvärr havererat. Handelssystemet för utsläppsrätter är en mycket klok idé och jag är en varm anhängare av detta. Men det kan inte vara så att det kostar mindre än 40 kronor att släppa ut 1 ton koldioxid i atmosfären. Och i dagarna pågår den årliga bilmässan i Detroit. Därifrån hörs avgrundsvrål från V8-motorer och den stora nyheten är att USAs bästsäljande bilmärke Ford lanserar en helt ny pickup. Den är större, tyngre och framförallt väldigt törstig. Och Svenska Dagbladets näringslivsreporter skrev i veckan att årets bilsalong är den mest politiskt inkorrekta på länge. Politiskt korrekt eller inte, det som är allvarligt med de här exemplen som jag visar på, det är att vi tar inte klimathotet på allvar. FNs klimatförhandlingar COP 19 hölls i november i Warszawa. Och det var en viktig upptakt inför nästa klimatförhandling som äger rum i Paris, då det är tänkt att vi ska skriva under ett globalt klimatavtal. Men dessvärre tog industriländerna flera steg tillbaka. Som ni minns så avvek både Australien och Japan ifrån tidigare klimatambitioner. Och miljöministern varnade faktiskt för att det skulle bli ett nederlag och i delar av det så blev det så. Rättvisefrågor som loss and damage och beräkningar av historiska utsläpp blockerades av de rika länderna. Och pengarna till anpassning räcker helt enkelt inte. Jag jobbar som sagt i statsrådsberedningen och jag jobbar också med EU-frågorna. Och det som är tråkigt att se är att vi ständigt ser att ett land som till exempel Polen ständigt blockerar rådsbeslutsatser så att vi inte får den europeiska samling kring klimatfrågorna som vi så väl behöver. Och ett flertal miljöorganisationer som Jordens Vänner, WWF, Greenpeace och Oxfam, de valde helt enkelt att ställa sig upp och tåga ut från toppmötet. Och jag har faktiskt förståelse för det. Jag tror att vi måste fundera på om strukturen med globala förhandlingar kring klimatet har spelat ut sin roll. Kanske så får vi sätta hoppet till enskilda initiativ, regionala och lokala. Jag tänker på utsläppshandel som har börjat i Kalifornien. Eller Haga-initiativet där företag själva lovar och skriver under att minska sina utsläpp. Eller enskilda människor som helt enkelt säger nu är det nog, nu räcker det, världen kan inte vänta. Kristdemokraternas miljöpolitik bygger på förvaltarskapstanken. Det handlar om att förvalta resurserna istället för att förbruka dem. Och jag hoppas under panelens gång här att jag kan komma in mer på vad vi tycker i olika sakfrågor. Och den fråga som ni ställer här idag är helt central. Hur får vi politiker att prioritera klimatfrågan inför valen 2014? För vi vet alla vad som behöver göras för att inte temperaturökningen ska bli större än 2 grader. Annars hotar allvarliga effekter på ekosystemen. IPCC har slagit fast att det är vi människor som är orsaken till klimatproblemen.
Och då är det också en del av lösningen. Därför borde det varit en ren formsak för oss politiker att klubba igenom nödvändiga besluten. Jag hoppas verkligen klimatfrågorna får en avgörande roll i valet, för det handlar om vår gemensamma framtid. Tack! Vi går vidare och nästa man på scen har kommit ifrån Örebro, representerar Folkpartiet, är fårfarmare. Det är ni, men också kommunalråd i Örebro. Varmt välkommen, Staffan Berg. Tack så mycket, och det med fårfarmare, det låter mer än vad det är. Jag har 20 tacker hemma av det värmländska skogsfåret. När man gör en sån här inledning så funderar man på vad ska jag säga som inte alla de andra säger. Och jag tänkte faktiskt lägga en liten annan aspekt på hela frågan med klimatfrågan. Jag kommer bara säga två saker. Det ena är, det finns ingen väg tillbaka. Och det andra är, hur ska jag få mina grannar i Fällers där på landet utanför Örebro att överhuvudtaget bry sig om miljö- och klimatfrågorna? Alltså när jag läser era skrifter inför det här mötet så slås jag av att ibland så tror vi att det finns en väg tillbaka. Det var bättre förr, men det var inte bättre förr. Och framförallt så kan man inte backa in i framtiden. Vi kan inte förändra oss och säga att vi ska tillbaka till 1700-talet, till 1945 eller till 1968. Vi måste gå fram. Frågan är hur man gör det. Vilka system är det som vi måste förändra för att den här vägen in i framtiden ska bli klimatmässigt neutral? Eller ska se till så att det inte bara i mina skogsbackar där hemma det får en betad som det finns en hyfsad biologisk mångfald. Hur hanterar vi de här systemen lokalt, nationellt och internationellt? Hur jobbar vi tillsammans företag, politiker, det civila samhället och enskilda för att nå detta? Vi måste söka nya vägar. Men då när jag går där hemma och tittar på mina grannar och ser, och jag skulle gissa att det är ungefär samma sak på Sveavägen här utanför i Stockholm, och funderar på vad är det som de prioriterar, så är det inte klimat, miljö eller biologisk mångfald. Mina bondkompisar, de sprutar hellre än gärna. De köper den nyaste traktorn som är ännu lite större än den de hade förr. De vill gärna ha sina båtar för att göra det där trevliga på semestern. Och så säger man, ja men miljön är ju viktig. Men man lever inte efter detta. Och det finns en risk att vi som är intresserade av klimat, miljö, biologisk mångfald går så långt och snabbt före så att de andra kommer efter. Och det får inte hända. Därför är det otroligt viktigt att vi hela tiden arbetar med att försöka förändra människors syn på sig själva och på världen och sin plats i världen. Jag läste på vägen hit Johan Rockströms debattartikel i Dagens Nyheter. Jag kan rekommendera att läsa den om ni inte redan har gjort det. Som visar att det finns företagsledare som går före och förändrar sina företag för att vi politiker går för långsamt. Det är inte dåligt, det är bra. Att ni går före är, och vi upplever att vi politiker inte går tillräckligt snabbt, är också bra. Det måste ske många olika saker på många olika platser. Men till syvende och sist är det individens ansvar. Individen som politiker, individen som företagsledare, individen som producent eller individen som konsument som har makten över framtiden. Att det nu skapas nya gigantiska beslutslukade Fordar och som tas upp på bilmästaren i Detroit beror på att det finns kunder. Och vi måste våga se att det är vi som individer, ibland ensamma men oftare tillsammans, som har makten att förändra verkligheten och världen. Det är inte lätt, och det är därför den här frågan är så svår att hantera politiskt. Men vi måste söka vägar för att göra det. Och jag hoppas att jag kan dra mitt strå till stacken. Tack. Det
tickar in på 401 allihopa. Man är tydligen att man har gjort det här förr. Nästa representant är Centerpartiets miljöpolitiska talesperson, riksdagsledamot, sitter i miljö- och jordbruksutskottet, och du är varmt välkommen hit, Roger Tidens. Tack. Tack för möjligheten att träffa er igen. Jag träffade några, just ni som är med i Grand Panthers, utanför riksdagen här strax innan jul. När ni strövade förbi, som ni gör en gång i månaden. Väldigt värdefullt, ett intressant samtal. Jag har haft en dialog på mejlen med många av er därefter. Jag är inte bara centerpartist, jag är pappa, jag är ekologisk ekonom. Jag var glad över att tåget kom hyfsat i tid när jag kom ifrån en innebandyturnering med min äldsta son i Södertälje här på förmiddagen. Men för Centerpartiet är utgångspunkten när vi pratar om klimat- och miljöfrågor att ha ett helhetsperspektiv på hållbarhet. Både ekonomiskt, socialt och miljömässigt. Och det görs bäst om samhället politiken sätter tydliga spelregler. Och sen kan olika aktörer skapa sina hållbara affärsmodeller och på så sätt bidra till en total hållbarhet. Och ser man på olika miljöfrågor så är givetvis klimatfrågan allt överskuggande. Klarar vi inte klimatutmaningen, ja, då har vi problem med biologisk mångfald, vi har problem med allt. Och därför är det så nödvändigt att vi får ett internationellt klimatavtal som omfattar alla utsläpp, som omfattar alla länder. Och där är det viktigt att Sverige fortsätter att agera konstruktivt, att vi är en förebild, så att vi både kraftigt minskar våra utsläpp och samtidigt har en god ekonomisk utveckling. För det är då vi har en livsstil, det är då vi har en samhällsmodell som andra vill kopiera, som andra vill följa efter. Vid sidan av klimatfrågan så tycker jag att arbetet med att nå målet giftfri miljö ska också ligga högt på dagordningen. För det är miljöfrågor är en helhet, precis som man ska jobba med politiken i en helhet. Och där behöver vi komma till rätta med exponeringen av farliga ämnen. Dels för att, och det där kommer in i min roll som pappa, dels för att exponering av farliga ämnen är extra allvarligt för barn som är så att säga i ett formativt skede i sitt liv. De är särskilt känsliga. Men det också har en stor betydelse för när farliga ämnen kommer ut i miljön och påverkar ekosystem och biologisk mångfald. Det tredje som jag skulle vilja lyfta handlar om att vi behöver få en hållbar livsmedelsförsörjning. Fredrik började här i inledningen och pekar på att vi har en ökande befolkning, vi lever över våra tillgångar. Vi har en ökande befolkning, vi måste försörja världens ökande befolkning på ett hållbart sätt. Och för ökad livsmedelsproduktion, ja, också att få en bättre resursanvändning i hela livsmedelskedjan, att vi inte slänger så mycket livsmedel utan ser till att de kommer till nytta. Men får också få en ökad livsmedelsproduktion utan att för den skull riskera de vatten, mark och ekosystem som produktionen faktiskt är beroende av. Så ekonomin måste ju liksom inrätta sig efter de ramar som biosfären ger. Det är väldigt grundläggande. Men i det sammanhanget också kopplat till klimatutmaningen. Vi pratar om att vi behöver få våra transporter fossiloberoende. Jag tycker vi också borde mer prata om hur vi ska få hela livsmedelsförsörjningen, hela livsmedelskedjan fossiloberoende. För den dag vi når peak oil, den dag som bränslepriserna verkligen sticker i höjden, ja, då duger det inte att bara ha att vi har en transportsektor som är fossiloberoende, utan då måste vi också se till att vi kan försörja oss själva med mat. Alla de här utmaningarna hänger, som jag menar, ihop. Helhetsperspektivet är i miljöpolitiken och i politiken helt avgörande. Vi behöver en positiv utvecklingsagenda där politiska spelregler skapar förutsättningar för hållbara affärsmodeller. Och en hållbar affärsmodell är där man gör mer nytta med mindre råvaruinsats, mindre resurs. Och då får vi en positiv utvecklingsagenda, och då får vi vad jag menar en hållbar utveckling. Nu kommer moderaterna, så jag tackar för mig. Tack! Vi går vidare, och då
ska vi välkomna upp Miljöpartiets representant. Det är Helena Leander som är miljöpolitisk talesperson på Miljöpartiet. Och då tänker jag att då är man van med konkurrensen. För det är ju ganska många som ändå vill tala miljö just från det partiet. Ja. Men alla miljöpartister kan ju inte sitta i miljöjordbruksutskottet och jag drog in slotten, så är det. Jag läste också den här debattartikeln i morse som Johan Rockström hade skrivit om att ja, det finns en massa progressiva företag som verkligen vill ställa om och tycker att politikerna släpar benen efter sig. Och jag reagerade helt tvärtom. Jag tycker det är fruktansvärt pinsamt att vi släpar benen efter som politiker. Att vi inte kan visa politiskt ledarskap. Jag är övertygad om att vi kan betydligt bättre i Sverige. Det är klart att det är lätt att visa på andra länder och säga, ja men det här, Qatar, titta vad dåliga de är. Och det finns länder som är riktigt dåliga på klimatpolitik och andra miljöområden. Men det är inte riktigt så man driver på förhandlingar genom att försöka prata om vem som är sämst. Utan om vi vill få bra internationella avtal på klimatområdet, då måste vi ju ha ledare som går fram och visar var skåpet ska stå. Det är så man finns i andra. Och då skulle vi kunna göra så mycket mer i Sverige om vi hade det politiska ledarskapet. För det saknas inte människor som vill ställa om. Ni är ju här till exempel, och människor runt omkring. Det är klart det finns de också som bara vill ha en ny större traktor eller stadsjeep eller något där också. De finns helt klart. Men det är ändå påfallande många som gör sitt, som försöker och äta vegetariskt och cykla så mycket man bara orkar och återvinna och verkligen liksom, ja, ställa om sitt liv. Men då vill man också att vi politiker ska göra vår del. För det är ju lite svårt att ställa sig utanför för huset och vänta på tåget om du inte går med järnväg. Och det är ju lite svårt att kanske själv bara så där välja var pensionspengarna ska hamna någonstans. Och det är klart, man kan ju försöka satsa på lite forskning hemma i någon garderob eller någonting sådär. Men just med forskningssatsningar kanske behövs lite politiskt ansvar. Därför behöver vi politiker som visar ledarskap. Jag tror att vi har en viktig roll som politiker att göra de här investeringarna i ett mer klimatsmart samhälle med mer järnväg och rusta upp energiläckande miljonprogramshus, investera i forskning för förnybar och miljöanpassad teknik och så vidare. Jag är helt övertygad om att ett mer klimatsmart, mer hållbart samhälle i bredare bemärkelse också är ett mer mänskligt samhälle på många sätt. Men jag tror också att det kommer vara en del lite obekväma saker på vägen. Jag vill inte hymla med att vi vill höja en del miljöskatter till exempel. Jag tror säkert att det är jättekul att åka och bricka en shoppa i London om man är lagd åt det hållet. Men det är inte så jättehållbart. Och då är det rimligt att det faktiskt kostar en slant med. Det kan inte kosta en sportstriver att flyga iväg, förstöra klimat, köpa på sig en mer eller mindre onödiga prylar och flyga hem igen. Här måste vi ha ett skattesystem som gör så att det som är långsiktigt hållbart också faktiskt lönar sig. Man kan inte förvänta sig att människor bara självmalt ska ta tåget om det är dyrare, krångligare, tar längre tid. Utan vi behöver politik för det. Och det är ju ganska populärt bland vissa politiker, ska inte peka på särskilt håll att då tala om alla skatter och andra obekväma åtgärder man är emot. Och nej, men vi ska inte göra något åt köket, vi ska inte göra något åt flyget och vi ska helst inte göra så jättemycket och i alla fall inte lastbilarna, möjligen en liten superbiljöpenskrivning och lite sådär. Men man kan inte ha en klimatpolitik som bara handlar om vad man är emot, utan man också måste ju ha alternativ i så fall. Och det blir ju problematiskt när vi låtsas att vi har samma mål fast det är bara några av oss som måste ha åtgärder. Jag tror att vi behöver en större tydlighet i klimatpolitiken. Jag tittar mycket på Storbritannien som har en klimatlag där man enas över partigränserna om ett långsiktigt mål. Men också vägen dit, någon form av utsläppsbana. Och sen måste man faktiskt skaka fram åtgärder för att nå dit. Vilka åtgärder? Det kan såklart se olika ut beroende på vad man har för politisk inriktning. Men på något sätt så måste man se till att pressa ner utsläppen. Ungefär på samma sätt som man har på budgetområdet. Man har lite så här grundläggande regler plus och minus ska ihop. Och jag tror att vi behöver något sånt på klimatområdet också. Det ger en helt annan långsiktighet. Vi får diskussionen om vad vi ska göra för det här klimatet. Inte allt vi inte ska göra. Det tror jag mycket. Tack. Vi går vidare till en av Helenas kollegor i miljö- och jordbruksutskottet. Nämligen Sara Karlsson från Socialdemokraterna. Tack så mycket och tack för att jag får vara här. Jätteroligt att se en fullsatt Z-sal på ett sånt här tema. Och frågan var, vad gör vi för att åstadkomma omställning?
Och då vill jag säga att vi behöver politik. Och det kan ju tyckas väldigt banalt att säga. Men faktum är ju att de senaste decennierna har ju inneburit någon slags avpolitisering av politiken. Man överlåter allt mer åt marknaden. Men marknaden kommer inte kunna lösa de här problemen. Kapitalismen drivs av en annan logik än den som behövs för att vi ska kunna åstadkomma den omställning vi behöver. Och det går inte att lämna åt individer att lösa problemen. För att som individ går inte att, hur gärna man än vill, så går det inte att åstadkomma systemförändringar som enskild individ. Så därför behövs det politik och gemensamma lösningar. Och vad ska politiken då göra? Jag tänkte säga något så tråkigt som styrning och samhällsplanering. Det låter väldigt diffust och tråkigt så. Men det är ju det som behövs. Det här handlar ju om hur vi bygger samhället. Inte exakt hur många kronor det ligger i miljöbudgeten. Utan det handlar om samhället som helhet. Hur det byggs och planeras. Och då behövs det tydliga, absoluta mål för våra klimatutsläpp. Det finns inte idag på lång sikt. På lång sikt så har vi i Sverige bara någon slags diffus vision om att vi ska vara klimatneutrala. Vi behöver tydliga, absoluta mål som faktiskt skapar en styrning av hela samhällsplaneringen. Helena från Miljöpartiet tog upp klimatlag, vi kallar det klimatpolitiskt ramverk. Vi har också blickat på Storbritannien. Det kan ju se olika ut i olika länder. Men grundsvaret är att vi behöver en politisk styrning. Sätta absoluta mål och strukturer som styr mot en annan typ av samhällsplanering. Alltså man kan ju ta ett tydligt exempel. Just nu håller man på att planera trafikpolitiken. Det har kommit en plan som en statlig myndighet har tagit fram och som regeringen ska lägga proposition på under våren, om jag inte tar fel. Den är i princip frånkopplad de svenska klimatmålen. En statlig myndighet kan lägga fram ett förslag som strider mot klimatmålen. Så kan vi inte ha det. Så därför menar jag att vi måste åstadkomma en bättre politisk styrning. Vi behöver tydliga mål och tydliga strukturer. Och sen vad det ska fyllas med så tror jag vi kommer återkomma till här. Men jag vill också poängtera en annan sak som man sällan pratar om. Eller det kanske görs här men inte på alla ställen där man pratar klimatpolitik. Och det är hur hållbarhet också måste vara jämlikhet. Vi behöver en mer jämlik fördelning av samhällsresurser för att åstadkomma hållbarhet. Också ekologisk hållbarhet. Både inom Sveriges gränser men också globalt. Det är också jämlikhetsfrågorna som är själva grundproblematiken som fäller de internationella förhandlingarna. När det är så att rika länder försöker spela bort de grunder som finns i klimatkonventionen och Kyotoprotokollet om det historiska ansvaret och förutsättningar att ställa om. Då är det ju den globala jämlikheten som man vill sätta på undantag. Så det menar jag. Jämlikheten är också en knäckfråga för hållbarhet. Vi avslutar med den sista representanten från Miljö- och jordbruksutskottet. Det är Jens Holm. Utöver att sitta i riksdagen med Vänsterpartiet så har han också lyckats med bedriften att vara topp 20 på Sveriges miljömäktigaste. Välkommen. Tack så mycket Stina och god middag får jag säga till den fullsatta Z-salen. Det är så himla kul att se alla människor här och se det stora engagemanget i den här otroligt viktiga frågan. Klimatfrågan tycker jag ställer oss frågan, vad det är för samhälle som vi vill ha? Vill vi ha ett samhälle som är baserat på att vi ska konkurrera så mycket som möjligt med varandra? Eller vill vi ha ett samhälle som bygger på samarbete? För oss Vänsterpartiet är det helt klart att vi vill ha ett samhälle som bygger på solidaritet och som bygger på samarbete. Blir det bättre för svenskarna att ta tåget efter att man avreglerade järnvägen och avreglerade underhållet? Nej, vi i Vänsterpartiet tycker att vi ser ganska klara exempel på att det inte blev bättre. Får vi bättre förutsättningar att minska utsläppen när man sänker skatterna med mer än 140 miljarder kronor? Pengar som skulle kunna göra otroligt mycket mer nytta inom välfärden och inom miljöområdet för att minska våra utsläpp. Kort och gott så handlar mycket av grunderna för den här frågan
huruvida vi ska lämna över ansvaret på en marknad och hoppas att de ska fixa det här stora problemet, eller om vi ska ta ett politiskt ansvar för att verkligen bringa ner våra utsläpp. Vi i Vänsterpartiet, vi är trötta på den här marknadsfundamentalismen. Vi menar att det är hög tid för att ta ett stort politiskt ansvar, och vi i Sverige är ett av de länder som faktiskt står för de historiskt sett största utsläppen i världen. Så historiskt sett så har vi ett väldigt stort klimatpolitiskt ansvar att ta. Det är därför vi i Vänsterpartiet, precis som Miljöpartiet och Socialdemokraterna, där vi är helt överens, vill ha en klimatlag med en klimatbudget som säger så här stora får utsläppen vara i år och så här mycket ska utsläppen sedan bringas ner. Sen ska alla politikområden underkastas den här klimatlagen. För oss i Vänsterpartiet så handlar det om att ta en del hårda konflikter. Vi måste minska köttkonsumtionen. Vi måste se till att det blir dyrare att åka flygplan med en flygskatt. Vi måste se till att vi transporterar mer gods på järnvägen, mindre på väg. Då behöver vi en skatt på långtradare och transporter. Vi måste få igång lokala investeringar i våra kommuner och landsting. Då behöver vi ett klimatinvesteringsprogram för våra kommuner och landsting. Vi behöver höja koldioxidskatten. Då kan vi få ner utsläppen och vi drar också in pengar till det viktiga miljöarbetet. Ja, det finns en lång rad med konkreta politiska reformer som vi kan klubba igenom i riksdagen, men som vi faktiskt inte ser röken av idag. Klimatfrågan handlar också om trovärdighet. Det handlar helt enkelt om att vi ska hålla det vi lovar. Och då tycker inte jag att man ena dagen kan säga att vi måste minska de totala utsläppsrätterna inom EUs utsläppshandelssystem. Vi måste se till att det blir dyrare att släppa ut i Europa. Och sen nästa dag så säljer man Sveriges överskott av utsläppsrätter. Det är inte trovärdigt. Jag skulle vilja avsluta med att citera Filippinernas chefsförhandlare Nader Yeb Sanyo. Han var på klimattoppmötet i Warszawa, och ni kanske kommer ihåg att han som inledde en hungerstrejk för klimatet. Och i hans anförande inför alla delegaterna på klimattoppmötet i Warszawa så sa han så här: om inte vi, vem? Om inte här, var? Om inte nu, när? Och det är precis det klimatfrågan handlar om. Det är här och nu vi måste ta ansvar för klimatet, för vår planet. Tack! Fyra mikrofoner som ni har fått. Däremot så har ni varsitt glas, så det kan ni förse med vatten allihopa. Helt själva, det får alla. Vi kan höra och läsa hos i princip alla av era partiers hemsidor och planer och program att Sverige är och ska vara ett föregångsland. Kanske är det så att de regerande partierna betonar att vi är ett föregångsland mer än att vi ska vara det och så vidare. Men, och vi vet också att utsläppen faktiskt har minskat i Sverige sedan 1990, men inte om man tar in konsumtionen. Så då undrar jag, om vi ska börja där, är de utsläppsmål som vi har satt i Sverige, är de för svaga? Jens kan börja. Här är vi i Vänsterpartiet, vi har föreslagit nya utsläppsmål för Sverige till 2020. Det är faktiskt de mest långtgående minskningsmålen som vi har i alla fall. Fungerar den mikrofonen? Varsågod! Hålla den! Ni liksom luta er framåt sådär och nästan Sverige. Hör ni mig nu? Nej, då får vi nog be att en tekniker gör en insats för detta, och tills vidare så tar vi det. Nej, vi tycker att de utsläppsmål som finns idag, nämligen att Sveriges utsläpp ska minska med 40% till 2020, inte är tillräckliga. Vi har föreslagit nya utsläppsmål, och så vitt jag vet så är de mest långtgående målen som
något parti har föreslagit i Sveriges riksdag. Och dessutom så tycker vi att vi måste ta ansvar även för de importerade utsläppen. Det är inte hållbart att vi minskar här i Sverige men samtidigt så ökar totalt vår utsläpp när vi konsumerar en massa produkter som har importerat ifrån andra länder. Och konkret, vad är det då ni har föreslagit? Ja, konkret så har vi föreslagit den här klimatbudgeten som jag nämnde i mitt anförande. Och den innehåller ju en mängd med områden som måste ta sitt ansvar. Så att vi har egentligen på alla politikområden så lägger vi förslag för hur just de områdena ska kunna minska sina utsläpp. Yes. Helena, vi fortsätter använda den tills vi får en tecken ifrån teknikerna om att de har höjt de andra. Ja, klimatmålen. Det blir lätt en förvirrad diskussion när vi pratar om det, för alla i princip pratar om ja, men vi ska minska till med 40% till 2020, men det som regeringen gör är att först så räknar man bara på den del av Sverige som inte är med i EUs utsläppshandel, och sen så räknar man bort en tredjedel av sånt som man gör utomlands, så i och för sig är det bra att man gör saker utomlands, men som kanske inte riktigt är en ursäkt för att göra mindre här hemma. Och räknar man på det sättet så blir det inte så himla mycket kvar. Om man skulle ha 40% på riktigt, då skulle det vara ett okej mål för 2020. Så måste man ju såklart ha långsiktiga mål också som styr framåt. Och det vill vi ha i princip mål fram till 2050 och bana dit. Men problemet blir nu när man använder så mycket siffersixande så att det i praktiken inte blir något värt. Man behöver egentligen inte göra så mycket mer än de verktyg vi redan har nu, och så kan man ändå i princip rulla i mål 2020, och det är ett problem. Sen är det också ett problem som du tar upp där, att man inte tittar på konsumtionen. För vi kanske inte kan påverka exakt vilken produktionsteknik man har i Kina och så, men det kan ju faktiskt påverka vilka konsumtionsmönster vi har i Sverige. Och den delen missar man om man inte tittar på konsumtionen. Därför behöver de utsläppningarna ha redovisat också, så man kan ha åtgärder för det. Fråga. Ja, i den energi- och klimatöverenskommelse som alliansregeringen gjorde under förra mandatperioden så finns det inlagt en kontrollstation 2015. Och det är alltså nästa år, och vi är på god väg att nå. Sen kan man diskutera om vi satt för ambitiösa eller om vi skulle ha mer ambitiösa mål. Målet om förnyelsebart, har vi nått? Målet om minskning inom den icke-handlade sektorn, är vi på god väg att nå? Så jag ser framför mig att vi till nästa år då, i den här kontrollstationen mycket väl kan skärpa våra mål, just för att det långsiktiga målet, det är inte viktiga, kanske inte vilka mål exakt vi har till 2020, utan det långsiktiga målet att vara nettoneutrala när det gäller klimatutsläpp till 2050, det är det som är det viktiga målet, och då måste vi ha mål på vägen dit 2020-2030 för att nå det långsiktiga målet. Sen när det gäller konsumtionen så har vi ju ett generationsmål i våra miljömålssystem, att vi inte ska uppnå våra nationella miljömål genom att exportera miljöpåverkan. Så vi måste givetvis ha ett koll på vad vår konsumtion betyder i liksom, ja, fotavtryck globalt. Samtidigt så har vi ett internationellt klimatförhandlingssystem som bygger på varje land. Så jag tycker vi ska följa det och se till så att vi våra mål bidrar till att vi når internationella klimatavtal och stör till det. Men sen måste vi givetvis ha koll på vår konsumtionspåverkan på andra ställen också. Bra. Vi ska, Ella har nästa. Kan vi pröva att du pratar riktigt nära den där, så ska vi bara se om det är så att den funkar eller om vi får möjlighet om. Nej. Ännu närmare. Får du några reaktioner? Nej, den funkar. Då kör vi vidare på den. 2015 öppnar Roger upp för att man faktiskt skulle kunna skärpa till. Vad säger du om det? Jag instämmer fullt ut i det, och desto mer kunskap som vi får, desto mer måste ju vi styrande politiker fundera över hur kan vi nå nya mål och hur måste vi skärpa dem för att vi helt enkelt ska komma till rätta med klimatproblemen. Sen som oppositionen hävdar att vi inte har några mål, det är ju rent ljug. Alltså vi har jättemycket mål som vi är bundna till. Vi har på EU-nivå, vi har på nationell nivå och vi har på internationell nivå. Så att vi inte har några mål, det stämmer inte. Jag tycker absolut att det finns anledning att vi i kontrollstationen funderar om vi ska skärpa dem. Vi är på god mål, eller på god väg att uppnå flera av de mål som EU har satt upp. Där har Sverige varit ett föregångsland. Och vi har förenat det med en god tillväxt. Den måste också vara hållbar. Sen vill jag bara kommentera det här med att räkna in konsumtion i våra utsläpp. Det är absolut en intressant tanke. Och den bör man reflektera över. Men det är, än så länge så har man inte kunnat presentera någon modell för hur man ska göra det här. Mig veterligen så finns det inget land som till, eller som använder det här och räknar på det. Många nationalekonomer och ekonomer har funderat på det, men
Det är väldigt svårt att göra, men kan oppositionen presentera en fungerande modell så tycker jag att det är väldigt intressant att diskutera. Bra. Sara, nu kommer en ny mick här inifrån. Tack, jag hörs. Ja. Ja, nej, alltså, som jag väl redan har framskymtat så är det väl, det finns väl två saker som vi strider om då, mellan regeringspartier och opposition, och det handlar ju dels om det långsiktiga målet. Där finns ju inte ett mål i bemärkelsen ett fastställt mål, utan det är ju en vision som man inte riktigt har kunnat redogöra för vad den betyder. Och det är ju inte ett mål som fungerar styrande helt enkelt. Så till 2050 måste vi ju ha ett absolut mål för att kunna tratta ner det då till närmare tid. Och vad gäller det mer kortsiktiga målet så definierar vi målet på olika sätt. Alltså där regeringspartierna har valt då att en tredjedel av det målet ska uppnås genom att man köper utsläppskrediter för utsläppsminskningar som görs i andra länder. Och det behöver man ju inte vara negativt inställd till att göra saker i andra länder. Det måste vi göra. Men vi ska inte räkna av det mot det svenska utsläppsmålet. Utan det som vi åtar oss att göra i Sverige, det ska också göras i Sverige. Så det är väl där striderna står. Vad gäller att ta in konsumtionen så det tror jag behöver göras. Jag tror inte vi kan ersätta det officiella måttet, eftersom att det som Roger från Centerpartiet sa hänger ihop med hur vi har förbundit oss att räkna våra utsläpp. Alltså det är de utsläppen som produceras i Sverige. För det är också de vi kan ha kontroll över. Det är svårt för oss att genom svensk politik påverka hur mycket man släpper ut i produktion i Kina till exempel. Därifrån vi importerar många av de varor som säljs i Sverige. Men det är ju inte ointressant för den politiska planeringen att titta på vad våra konsumtion släpper ut. Tvärtom, utan jag tror vi behåller den officiella statistiken, men vi måste också följa upp vad konsumtionen orsakar. Och där har vi faktiskt expertmyndigheter som Naturvårdsverket, Kemikalieinspektionen och så här, som har följt upp det. Men det finns inte politiskt uttalat att det ska följas upp noggrant och att vi också ska använda det som liksom politiskt underlag. Det behöver vi göra. Man behöver titta på båda de måtten. Men har vi en konsensus i panelen om att även om man ofta talar om att vi har minskande utsläpp i Sverige, så har vi i själva verket inte minskat utsläpp om man tar in konsumtionen? Det är ingen som opponerar sig. Nej, det går väl ärligt talat inte att rakt av svara på det, för siffrorna är ju ruskigt osäkra. Det har kommit olika rapporter som säger olika saker. Jag tror nog att skulle vi räkna in konsumtionen i de svenska utsläppsberäkningarna så hade det inneburit att vi hade en högre utsläpp. Men hur mycket, det kan vi diskutera, för att det är som sagt väldigt osäkra siffror. Kina till exempel har ingen ordentlig redovisning av sina klimatutsläpp och så. Men visst är det viktigt att vi liksom, när vi för en diskussion om klimatutmaningen och vår roll som enskilda konsumenter och som land, vad vi ska göra i Sverige, att vi även tar med konsumtionen, självfallet. Men jag tycker också att det är viktigt att vi tittar på den svenska produktionen, vad den gör för klimatnytta faktiskt. Alltså det var en ganska intressant debattartikel somras från Astrid Kander och Magnus Giborn, när de tittade på om man skulle liksom försöka förena en modell med där man både tittar på konsumtionen men också tittar på vilka effekter har den svenska produktionen. Då visar det att om man har inkluderar då, ja, men då halverar man kanske de svenska utsläppen. Tack vare att vi har en sån industri som jämfört med andra länder är så oerhört energieffektiv. Alltså vi tar den svenska basindustrin, så vad de gör är ju någonstans att förädla energi och skicka på export i form av järnmalm eller vad du kan tänka svara, papper, andra produkter. Och Sverige är vi ju väldigt duktiga, vi har en låg utsläpp från elproduktion och så. Så jämfört med om den produktionen skulle flytta till Kina till exempel, så går det väldigt allvarligt. Och det är någonting vi måste också ta i beaktande när vi utformar den svenska klimatmålen och den svenska klimatpolitiken. Att vi får inte bara lagstifta eller straffbeskatta industri ut ur landet, för då är risken bara att utsläppen flyttar. Så det är någonting som är oerhört viktigt. Och när det gäller oppositionen ska man ändå konstatera att när vi tillträdde så höjde vi radikalt de svenska utsläppsmålen. Och vi har levererat utsläppsminskningar. Vi vill absolut gå vidare, och självklart så ska vi inte ha några mål som vi bara enkelt joggar i mål med. Utan 2015 har vi en kontrollstation. Men det viktigaste nu, så som jag ser det, är att vi tillsammans då ser till att försöka få på plats riktigt ambitiösa klimatmål inom EU-systemet. Och som Ella var inne på så har vi ju en jätteutmaning internt i Europafamiljen, de 28 medlemsländerna, att komma överens. Jag var på klimatförhandlingarna i Warszawa och träffade polska representanter. Vi var där med utskottet någon månad innan. Och man blir tyvärr väldigt nedslående när man diskuterar med polska kollegor som har noll och inget intresse
för klimatutmaningen, utan som bara ser en snabb ekonomisk tillväxt som det enda målet, och de menar på att det måste göras med fossil energi. Så vårt bidrag måste ju vara att visa att det går att förena tillväxt med sjunkande utsläpp. För annars kommer vi aldrig få med oss Polen på banan, eller Kina, eller Sydafrika, eller något annat land som längtar efter att komma upp i samma höga välstånd som vi har i Sverige. Okej, okay. Jens begärde en snabb replik innan jag lämnar över till Staffan. Jag tänkte på när Johan Hultberg säger att vi har så ambitiösa klimatmål. Jag tycker verkligen inte att vi har det. När en tredjedel av de här målen de görs, uppnås i EU, en tredjedel uppnås genom att vi köper billiga utsläppskrediter i andra länder, då är en tredjedel kvar här i Sverige. Det är därför den viktiga klimatomställningen hela tiden skjuts på framtiden. Därför att vi gör saker i andra länder som visserligen är billigt, men det är också väldigt osäkert. Vi vet inte vad vi får ut av det. Därför så måste vi ha ett klimatmål där vi fokuserar på att ställa om i Sverige. Och där vi gör allting här på hemmaplan. Och det ska sedan kompletteras med ett internationellt mål med ett separat klimatbistånd som ska vara utöver det som vi gör på hemmaplan. Tack. Staffan. Borde höja målen? Alltså jag är lite allergisk mot det här med mål och sätta olika, alltså det är så jättelätt att sätta mål på alla möjliga nivåer och säga att nu ska vi nå det. Jag som är lokalpolitiker, jag vet att vi har jobbat utan mål överhuvudtaget. Vi har satt massor med mål inom äldreomsorgen och skolan, inom alla möjliga, men vi har aldrig bytt oss om att följa upp det, och då har det blivit som det har blivit också. Det är bättre att följa upp vad man gör än att sätta en massa mål. Vi ska sänka med 20% eller 40% eller 60%. Det ger ingenting om det inte finns konkreta åtgärder bakom. Och då är det enklare att säga sådana här saker, fast det kanske är lite tristare att säga att ja, men det som man måste fundera över på, det är hur Boverkets regler för energieffektivitet i bostäder fungerar. Hur det fungerar med miljöbilspremier. Alltså det här vardagliga, trista, lite gråa politiska samt, det är det som egentligen spelar roll. Sen kan vi bestämma mål när som helst. Och det är likadant med det här med konsumtion och ska vi mäta det. Ja, men visst kan vi säga det, men finns det något system, precis som Ella inne på, finns det något system för att internalisera de här kostnaderna, de här utsläppen i det svenska utsläppet? Nej, vi gör inte det. Då kan vi börja diskutera det hur som helst, men då skulle vi egentligen diskutera hur den svenska produktionen, vi är ett av de mest exportberoende länderna i världen, hur våran export, var ska den mätas, i vilket land ska våran export och de koldioxidutsläpp som den orsakar mätas? Är det i Sverige eller är det i Tyskland eller USA som är två av våra stora exportländer? Alltså det vi måste landa ner i, det är det här gråa vardagsarbetet med de små stegen som leder fram till det som till slut förhoppningsvis blir ett långsiktigt hållbart samhälle. Har vi tid med det, Staffan? Ja, vi måste ha tid, för det finns ingen annan väg. Mål kan vara hur stor. Är det någon som kommer ihåg Kyoto? Hur många mål sattes där? Hur många har uppfyllts? Alltså, vi kan sätta hur många mål som helst, men finns det inte det här grova, lite trista vardagsarbetet bakom, så kan vi aldrig nå ett eller annat av de målen. Okej. Okay. Jag ska gå vidare till en ny fråga. Innan den så måste jag säga, av brandskäl så måste vi ha gångarna så tomma det bara går. Så försök att samarbeta och använda oss efter på de platser som finns, så att vi om olyckan skulle vara framme kan komma snabbt ut av Europa. Vi hör att Sverige ska vara ett föregångsland. Det vi ser nu exempelvis är att Tyskland och det tyska folket har tagit en stor kostnad för att vi ska ha fått, eller för att vi har fått så pass billig solkraft som vi har fått. Det är ett exempel på när ett land verkligen har markerat att det här ska vi vara föregångsland på. Vilket område, och inte liksom nu 20, utan vilket eller möjligtvis vilka områden är det? Var har vi förutsättningar att verkligen ta en spetsposition och kanske ta en investeringskostnad för att resten av världen ska kunna haka på oss? Var har vi förutsättningar att verkligen vara slutspets? Roger vill inleda. Tack. Jag tror Sverige är ett land med väldigt mycket skog. Och vi har pratat här att vi ska ersätta fossila bränslen. Där har skogen en viktig roll, att vi liksom kan bruka vår skog och vår skogliga resurs utan att vi brukar den, att vi behåller hög kvalitet när det gäller biologisk mångfald. Men den andra delen som jag tror vi skulle kunna bli riktigt spets i, det handlar om grön kemi. För vi använder inte bara fossila bränslen i drivmedel, utan vi använder också olja för att göra kemikalier. Och där i Stenungsund finns det ett kluster som jobbar med det här, med
målsättning att bli fossiloberoende till 2030. Och där tror jag, Helena var inne på det i sitt anförande, med, och vi gör faktiskt mycket när det gäller forskning, resurser till pengar och forskning och utveckling. Där tror jag, där kan vi skapa en riktig spetsindustri i Sverige. Just när det gäller grön kemi och att hållbar kemisk kemikalier. Kemi och skog. Helena. Jag tror egentligen att det finns många spännande fält, men jag tänker att man kanske inte måste vara bunden av att det ska vara en särskild industrigren. Vi kanske snarare ska ta det mer, ska vi säga, styrmedelsspetsen. Vi var ju, när Sverige på början av 1900-talet införde en koldioxidskatt som var först i världen med det. Och sådana här saker är ju också att ta ett ledarskap, att visa hur man kan göra, att ha de här olika verktygen som andra länder kan kopiera, alltså ha en bra politik. Sen kommer det förhoppningsvis leda till att vi får utveckling både vad det gäller kemiindustrin och vad det gäller skogen och vad det gäller en och andra. Men istället för att vi hittar en favoritindustri och så går vi in och ger väldigt mycket stöd till den, så kanske handlar om att hitta den här breda politiken som ger resultat och så kan inspirera fler. Bra. Staffan? Tre saker. Sverige ska kunna gå före i jordbrukspolitiken. Alltså, både kol- och kväveavgångarna från jordbruksmarken eller kvarsen därifrån är enorma och de påverkar klimatet sannolikt mer än vad vi tror. Vi skulle kunna förändra i EUs jordbrukssystem, både internt i EU. Nu är det ju precis på gång ett nytt stödsystem för hela 5 år, men det kommer att vara kontrollstationer. Det skulle vi kunna använda nationellt på ett mycket bättre sätt än vad vi gör idag. Det andra är att Sverige har den bästa bostadsstandarden, och återkommer till Boverket där. Vi skulle kunna vara föregångare i att se till så att vi får klimatsmarta bostäder på ett helt annat sätt än vad vi är, och det skulle vi kunna exportera. Det tredje, och då blir jag lite lokalpolitiker, alltså, vi har en fantastisk välfärd i Sverige. Oppositionen kan säga vad de vill, men den är fantastisk i de allra flesta saker. Äldreomsorgen exempelvis. Servicen kommer att bli en fantastisk exportfaktor, och den kan bli klimatledande. Om vi arbetar med export av servicetjänster så kommer vi att kunna förändra samhällen långt utanför Sveriges gränser i ett klimatvänligt riktning. De tre sakerna skulle jag vilja säga. Bra. Sara? Ja, jag tänkte nog i första hand också på samma sätt som Helena, att så här, det vi kan göra för att inspirera är att så här, gå fram och vara offensiva på olika sätt. Och vi har ju gjort det tidigare som har stått som inspiration för andra länder. Ska man peka ut något område så är det klart att vi har mycket skog till exempel. Vi har ju andra också naturliga förutsättningar. Vi har mycket kust. Vi skulle kunna vara ledande i energiproduktion till havsbaserad vindkraft, vågkraft och så vidare. Det är också en sån förutsättning vi har. Jens, och sen är det Ella och Johan. Ja, jag tänker på en svensk paradgren, samhällsplanering. Alltså hur vi bygger ett välfärdssamhälle med nollutsläpp. Vi har i alla fall historiskt sett varit väldigt duktiga på att bygga ut kollektivtrafik, energisystem, bostadsutbyggnad och så vidare. Och alltså hur vi bygger ihop våra samhällen så att utsläppen blir minimala och på sikt att det inte blir några utsläpp alls. Jag tycker Göran Persson på sin tid, jag har mycket synpunkter om Göran Persson, men han var inne på det när han åtminstone pratade om det gröna folkhemmet. Och det är lite det jag skulle vilja se i praktiken. Tack. Ja, trots min kanske lite dystra inledning så vill jag ju säga att Sverige är och har varit ett föregångsland när det gäller klimat- och miljöfrågorna. Och jag skulle vilja citera Annie Lööf i partiledardebatten här i onsdags, där hon sa att ta på sig ledartröjan, det är inte att ta på sig tagelskjortan. Och det tror jag är väldigt viktigt att komma ihåg. Alltså vi kan förena tillväxt med hållbarhet. Och det är någonting som är väldigt, väldigt centralt. Jag tror mycket på vindkraften. Maud Olofsson på sin tid pratade om 3 ben i energiförsörjningen. Kärnkraft, vattenkraft och det förnyelsebara. Och vindkraften ökar hela tiden. Vi började med ganska mycket subventioner, men vi ser mer och mer hur vindkraften faktiskt klarar sig på kommersiell grund. Och det tror jag också är viktigt. Man kan subventionera, det kan behövas i början av en ny teknik. Men målet kan inte vara att energiproduktion ständigt ska leva på subventioner. Det tycker jag är utgångspunkten. Fram till ungefär 2020 så tror jag att man kan få ut ungefär 20 terawattimmar per år av vindkraften. Och det är inte att förglömma. Det är en väldigt, väldigt hög del av den energi som vi förbrukar. Så jag tror mycket på vindkraften och där kan Sverige vara ett föregångsland. Bra. Johan, sista ordet på. Var ska Sverige bli redan med? Ja, nej men hör häpna. Jag skulle kanske vilja hålla med Sara och Helena en smula. Jag tror att
min uppgift som politiker är inte att peka ut olika sektorer som vinnare liksom i framtiden, utan att försöka skapa bra, en bra grogrund för teknikutveckling, forskning, för en omställning av samhället. Och där har Sverige idag en ledande roll faktiskt. Och vi kan göra ännu mycket mer. Men precis som Ella säger så måste det vara just det. Ta ledarrollen ska inte vara att ta tag i koken, utan vi ska visa att det faktiskt går att göra den omställningen utan att drastiskt behöva försämra vårt levnadssätt. Vi behöver naturligtvis förändra det. Men poängen med att gå före är just att någon annan ska följa efter, och det är oerhört centralt. Men om man ändå ska vara lite sådär, om man ändå ska prata om någon sektor som jag tror har en stor potential, så är det en bransch som är lite i kris idag, och det är skogsindustrin. Som på grund av att var och varannan har en padda eller en dator med sig istället för papper, och vi läser nyheterna på datorn eller i iPad istället för att gå ut och hämta morgontidning i brevlådan, så har de lite tufft just nu. Men de där träfibrerna kan ju användas till precis vad som helst. Det kan bli bord, det kan bli hus, det kan bli gröna kemikalier, det kan bli kläder, det kan bli så fantastiskt mycket. Det kan bli, för att skriva vidare på det hållbara byggandet, hus som lagrar kol och som är sköna och bra att bo i. Och det är någonting som min hemregion är långt framme med, och där Växjö då till exempel har tagit en träbyggnadsstrategi och sagt att i det här områdena i stan ska vi bara bygga i trä. Och det visar att det går att bygga bra höga hus, och det går att prefabricera och få ner kostnader på bostadsbyggandet också. Och det behöver vi ju i Sverige, öka bostadsbyggandet och pressa ner priserna. Det finns ett område som Sverige absolut inte är ett föregångsland i, och det vet jag av egen erfarenhet, och det är hur man styr finansbranschen mot en hållbar inriktning. Vi har fått flera frågor på Twitter kring AP-fonderna. Jag kan rapportera, jag jobbar hälften av min tid i Oslo, att det numera finns en majoritet i norska stortinget för att kräva att oljefonden ska sälja alla kolbolag exempelvis. Vi har också fått frågor om de statliga bolagen, självklart om Vattenfall, det tror jag att ni inte är speciellt förvånade över. Och den fossilbubbla som många menar att vi befinner oss i finansbranschen. Att finansbolagens värde egentligen är baserat på att vi ska utvinna alla fossila reserver. Men om ni får som ni vill och vi når 2-gradersmålet, då ska 2 av 3 av de fossila reserverna ligga kvar i backen. Vad är era tankar kring AP-fonder och statliga bolag? Och nu får vi börja höja tempo. Så att ni får prata lite snabbare och lite mer straight to the point. Då alla kommer att komma till tals på det här. Jag börjar hos Helena. Ja, men det är ju ganska enkelt egentligen. Vi ska inte hålla på och investera våra pensionspengar i sånt som förstör för den tiden vi ska vara pensionärer, de som har en bit kvar i. Och då kan vi inte investera i en massa fossila grejer, utan vi ska ha hållbara investeringar och med fossila investeringar. Det är som du säger, det är en bubbla, det är inte ens schysst mot de pensionärer som ska leva pengarna. Och när man har statliga bolag så är det fullständigt så att man har en idé om att man ska göra det bra med, annars kunde ju vem som helst driva dem. Och då är det kanske inte en bra idé att gå ner i Tyskland och härja med kolkraft och sånt. Utan ska man ha statliga bolag så ska de också drivas hållbart, och då ingår att avveckla kolkraft och styra över till förnybar energi. Och det bör Vattenfall få i uppdraget. Ta fram en plan för hur hela Vattenfall ska bli 100% förnybart. Finansmarknadsminister efter 14 september, det blir en roll, Roger. Ja, frågeställningen är extremt viktig, för hur de finansiella kapitalen strömmar. Så vi pratar om att vi vill stimulera så att det blir gröna investeringar, men sen har vi samtidigt väldigt mycket svarta investeringar, och det är det vi måste styra emot, och vi måste också styra bort. På Centerpartiets stämma så sa vi faktiskt att vi vill klimatsäkra pensionskapitalet. Men precis som du säger, Stina, så finns det väldigt mycket värde idag i att alla fossila resurser ska utvinnas. Når vi ett internationellt avtal så kommer de resurserna, de finansiella tillgångarna, bli väldigt mycket mindre värda, inte säga värdelösa. Så det är av en rent säkerhetsaspekt om vårt framtida pensionskapital, så behöver vi klimatsäkra där egentligen. Och jag tycker också att vi, precis som man har gjort i London, att kunna sätta att säga att de bolag som är på Stockholmsbörsen ska redovisa sitt klimatprestanda helt enkelt. Precis som jag kräver ekonomisk redovisning, så borde man kräva klimatredovisning. Bra, Jens. Alla kommer få komma
fossilplaceringarna från AP-fonderna ska bort och vi vill ha instruktioner där de ska investera i till exempel förnybar energi och grön omställning samtidigt som de garanterar våra framtida pensioner. Det finns så otroligt mycket annat att investera i än att placera pengarna bara i British Petroleum och Chevron och så som AP-fonderna tyvärr gör i rätt stor utsträckning idag. Precis som Lena, eller Helena, ursäkta, var inne på, så med Vattenfall, ett företag som äger gemensamt, men då måste man ju också ha en idé om vad Vattenfall ska göra. Det finns någonting som heter ägardirektiv, det är någonting som vi politiker fattar beslut om och sen så lämnar över till Vattenfalls ledning och säger, det här ska vi göra. Då vill vi att Vattenfall ska vara det ledande bolaget i klimatomställningen i Europa. Och då kan man inte hålla på och investera i kolkraft eller gas i Holland och sånt, utan det ska vara sol och vind och annat förnybart som man ska syssla med. Ja, jag tycker att svenska pensionärer ska kunna vara trygga med att deras pensioner är placerade på ett gott och hållbart sätt. Och jag tycker att Centerpartiets förslag om att klimatsäkra pensionerna är mycket, mycket bra och jag stöder det fullt ut. Sen vill jag också poängtera det att när vi pratar om marknaden och pensionsplacerare så det blir väldigt anonymt. Och vi måste komma ihåg att bakom här sitter människor utav kött och blod. Jag tycker faktiskt att vi ska lägga ganska stor tilltro ändå till att människor kan förändra. För att det är ju så att människor är de som startar till exempel nya miljöorganisationer som aktivt jobbar på politikerna och lobbar för en bättre miljö så att vi får de rätta besluten. Så jag tycker att vi inte får glömma bort att det blir väldigt konstig debatten om vi behandlar marknaden och de onda investerarna som bara en grå massa. Men det är faktiskt människor och jag tror att människor kan förändra. Och tror vi inte på det, då har vi verkligen problem. För vi politiker är också människor, vi är formbara och... Jag kan avslöja att politiker är ganska känsliga för opinionstryck så att det är många som trycker på. Då blir det lite jobbigt för en politiker att inte ta dem till ett hållbart klimat. Bra. Sara. Nu tar ni dyrbar tid från samtal när jag funderar efter det här. Jag vågar bli med så här. Det kan man göra. Jo, alltså... De politiska instrument vi har ska ju användas givetvis på ett annat sätt än vad som görs idag. Och det handlar ju både då om pensionskapital och statliga bolag. Sen skulle jag också säga att sett till hur styrningen sker idag så är det betydligt enklare med Vattenfall att ändra ägardirektivet. Jag tror att AP-fonden är mer komplicerat, men självklart ska det användas. Men sen vill jag också bara som lite tillägg, vi styr ju inte bara finansmarknaden i Sverige utan det behövs ju regleringar på liksom högre nivåer. EU kan göra saker, men vi behöver också liksom globala regleringar av finansmarknaderna. Och vi behöver fasa ut alla miljöskadliga subventioner som ju också styr investeringar på finansmarknaden. Bra. Johan? Nu har ju mina allianskollegor pratat mycket om den statliga styrningen av våra verk och företag och AP-fonderna, så jag kanske lämnar lite det här, men för jag tror liksom att det viktigaste är trots allt att vi skapar ett bättre investeringsklimat för gröna investeringar. Och det har staten en roll att inte minst stötta ny omogen teknik. Ibland med subventioner och ibland då med riskkapital. Vi gör nu i budgeten som liksom sjösattes 1 januari in action så är det en ny grön investeringsfond. Så det är en roll. Och sen naturligtvis, som vi ändå är överens om i den här panelen, så är det viktigast någonstans att göra det mindre lönsamt att investera i den smutsiga tekniken. Och då är pris på utsläpp det absolut viktigaste. Staffan? Usch, nu ska jag bli så problematiserande. Alltså, är det någon som har hört talas om den här bromsen i pensionssystemet? Hur många har hört någon pensionär säga göra vågen för det? Jag har inte hört någon. Ja, nu har jag sett en. Men annars har det inte varit så roligt. Problemet med detta är ju det att om vi säger att vi bara ska göra på det här sättet och det blir en lägre avkastning av systemen så kommer inte folk att acceptera detta därför att man får ut lägre pensioner på slutet. Men, och då kan man säga, okej, är världen eländes och truppen? Då ska jag citera Johan Rockström från dagens artikel i Dagens Nyheter. Som, det finns ändå möjligheter i detta. Han säger så här, det finns en allt tydligare diagnos bland företagsledare om tre krafter som gör business as usual allt mer interaktivt. 1. En växande insikt om ett fortsatt beroende av ändliga naturresurser som fossila bränslen medför stor osäkerhet. Och sen 2. Växande belägg för att det går att tjäna pengar på hållbara affärsidéer.
Alltså, det finns en del partier som tycker att marknaden bara är ond. Jag är inte där. När vi ser att den hållbara verkligheten är det som man tjänar pengar på, så kommer också placeringen att flöda dit. Och då kan man tycka så här som Folkpartiet tycker då, att ja, men om man lämnar in på Vattenfall, ja, vad ska Vattenfall göra här då? Ja, men varför ska staten vara med och driva ett bolag, ett energibolag som alla andra? Vi tycker att man kan börja med att sälja minoritetsposter i Vattenfall, om nu ändå Vattenfall är det bolaget. Sen kan man använda de pengarna på ett mycket visare sätt i statens budget. Bra. Känner vi nöjda med AP-fondsvaren? Vi har åtminstone berört frågan. Jag är glad över detta som representant från finansbranschen. De flesta finansaktörer går ju längre än de statliga idag, utifrån ett hållbarhetsperspektiv. Det bara rasar in post-it-lappar från Twitter. Det verkar som att det är action där ute. Ja, då håller jag tillbaka. Ja. Bromsen har fettig. Ja, och även här. Jag ser mig som en publikombudsman. Ja, ja. Hörrni, vi ska bege oss vidare i tema. De flesta av oss hoppas på att vi klarar 2 grader. Världsbanken 4 grader, kanske till och med uppåt 6 grader är väl kanske det som vi går emot just nu. I försäkringsbranschen som jag arbetar i så pratar vi allt oftare om att vi måste anpassa oss till ett förändrat klimat snarare än att vi måste agera för att förhindra ett förändrat klimat, för det är kanske till och med för sent. Ett kraftigt förändrat klimat skulle innebära stora risker. Ni ska få lyssna till Elias Hagberg som ska läsa upp ett scenario som kommer från en av de organisationer som har varit med och organiserat denna träff här idag. Det är alltså potentiellt sett, vad skulle vi kunna stå inför? Så kommer jag ställa frågan till er sen. Är Sverige faktiskt, är vi redo för 4 eller 6 grader? Har vi klarat av det här? Men under tiden som ni funderar över detta så...